nummer 7 av oss som ska dela på det radiofrågemejlaren. Vi skriver Tornado där i landet, det är mycket Tornado där i Lundby. Det är fint nummer 7 av oss. Tack så mycket som jag har med mig och den skriver i går till det 2015. Jag vill känna sig med honom, men jag vill ha det här med att jag har med en väldigt bra ansvar med en stadion här. Här har vi hade varit en bok. Vi vet inte om det är med Lady Västra Stammar här. Bedankt, ik ga nog één plaatje draaien en dan ga ik ook de band in de studio verlaten hier. Dus dit is een aarde waar je wilt. Doe de wat aan die kant door, dat smaller was. En anders blijft het vandaag gewoon hier, hè.